Hej, idag ska jag prata Fanny efter middagen. Ska du? Ja. Vad har du då för planer? Jag ska göra inbrott i hennes rum. Då ska jag plöna henne med inbrott. Ska du skrämma henne eller vad? Från sklupen i hennes rum, där ska jag hoppa på. Ska du gömma det där i? Ja, du ska stanna och hålla för dörren. Ta från dörren. Ja. Ah! Hon är superrädd att hoppa till. Wow, vilken plan har du? Ja, vi kommer bli superrädd att hoppa in. Ja, vi får se om det funkar. Ja, det funkar säkert. Och så lurar jag henne. Och sen kommer hon hem. Och så jag plöver henne för tiden i dag. Vi får se om det funkar. Det funkar bra. Prankar du syrran, va? Ja. Mm. Det är bra.